film 2 om Rayer, fält Rayer Vector. Så här tilldelade vi ju Rayen, eller fältet numbers värden 12, 44, 39. Vet man att man ska ha de här fyra heltalen, så kan man göra på ett annat sätt. Då kan man skriva int hakparentes. Nu vet man att det ska vara en array. Namnet på arrayen, numbers, lika med måsvinge 12, komma 44, komma 345, komma 99, slut måsvinge, semikolon. På så här sätt så har vi tilldelat numbers fyra stycken element med fyra olika int-tal, integer. Och ska vi komma åt dem, numbers, hakparentes, ska vi ta på den, 0, 1, 2. Den här är lika med 345, det talet, numbers 2. Detta var ju int, det går lika bra att göra string, hakparentes. Nu blir det en array med string. Kan vi ta names? Man kan göra som vi gjorde förut. Att man tar lika med new och så strings. Jag kan visa det. New. String, hakparentes, 4. Så. Nu har vi en array som heter names med fyra stycken lådor, eller fyra stycken vagnar, eller som det heter, element. Och då kan vi placera fyra stycken namn i den här names. Och då gör man ju names och parentes 0 lika med semikol, eller heter det? Apostrof, dubbelsnuttar. Erik, exempelvis. Nu blir det så svårt. Då läggs ju Erik i första boxen där. Erik. Här, om man vet vilka namn man ska ha, så kan man deklarera det genom att tilldela samtidigt som man deklarerar. Deklarera en array. Måsvinge. Erik, komma, Hassan, komma, Sanna, komma, Emil. Oj, det syns inte. Kom utanför det. Emil, slut. Slut på måsvingen. Plats 1, eller 0, 1, 2, 3. Ska man då skriva ut något namn, så blir det names, hakparentes, och vilken plats du nu är, 0, 1, 2 eller 3. Jag ska skriva ut Sanna, då är det 2 som gäller. Om nu det vore en textbox, 1 och text. Så kunde man göra så. Jättefint. Fingerpling.